Tack, fru talman. Min fråga går till finansminister Svantesson. Det är numera känt att vi befinner oss i ett läge på grund av politiska beslut där vi varvar effektbrist med elöverskott. Och den här regeringen i samarbete med Sverigedemokraterna har identifierat att vi behöver bygga mer planerbar fossilfri elproduktion. Och här har Vattenfall fått ett väldigt tydligt uppdrag att satsa på bland annat kärnkraft. Jag ser att Vattenfall fokuserar på så kallade små modulära reaktorer, SMR-er. Och min farhåga, med tanke på min bakgrund både från kärnkraftsbranschen och som investeringskontroller, är att man i det här tidiga skedet fokuserar på en teknik. Att man inte samtidigt ser över möjligheten för storskalig traditionell kärnkraft. Så jag undrar egentligen om ministern delar min farhåga här och vad hon eventuellt kan göra åt den saken. Tack, finansminister Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också Jessica Stegrud för en mycket viktig fråga. Vattenfall är ju, som ni vet, ett helägt statligt bolag som vi nu också ger väldigt tydliga instruktioner och riktning till. Det vill säga att det finns en majoritet här i Sveriges riksdag för mer kärnkraft. Och som Jessica Stegrud vet, så ibland när man hör de här små modulära kan man ju tro att de är jättesmå. De är ju rätt stora, ska man ju komma ihåg. Ett och två och tre sådana ger ju väldigt mycket effekt. Men det är självklart så att vi som regering inte utesluter, tvärtom, att man behöver se på hela bredden av olika tekniker, både stora och små. Vi kommer att återkomma till detta på olika sätt i vårt samarbete naturligtvis, men också i dialog med Vattenfall. Men just nu så har ju Vattenfall tagit tydliga steg. Så politisk styrning spelar roll. Vem som styr spelar roll, och att det finns en majoritet här inne för kärnkraft spelar alltså roll. Och för övrigt är det första gången på 40 år som vi har det. Så det är en bra grundplatta för att kunna gå vidare på olika sätt. Det är ju Vattenfall, men det är också andra aktörer som nu kan få bygga kärnkraft. Tack.